I Sverige och i vår omvärld har det genomförts attentat som riktats mot och drabbat allmänheten. Sannolikheten att en enskild individ, som du, drabbas av ett terrorattentat är låg. Men konsekvenserna kan vara mycket allvarliga, både för dig och för samhället. Vi har sedan 2010 ett förhöjt terrorhot i Sverige. Det innebär att ett attentat kan ske. Sannolikt kommer terrorhotet att finnas kvar även i framtiden. Det är viktigt att vara förberedd om du, mot förmodan, skulle drabbas eller befinna dig i närheten av ett terrorattentat. I den här filmen kommer vi därför att ge dig några råd kring hur du kan agera för att vi gemensamt ska kunna minska konsekvenserna av ett attentat. Terrorattentat kan riktas mot symboliska mål eller personer, men i allt högre utsträckning riktas terrorattentaten mot allmänheten vid platser där många människor vistas, exempelvis kollektivtrafik, evenemang, gågator eller andra allmänna platser. Anledningen till att allmänheten idag är ett mål är att allmänheten påverkar politiken, som är det egentliga målet. Attentat genomförs utan förvarning och har ofta hastiga förlopp. Det kan handla om attacker som genomförs med hugg- eller stickvapen, skjutvapen, sprängladdningar eller att man använder ett fordon som vapen. Det här är polisens rekommendationer vid ett terrorattentat. Fly! Lämna platsen om du har möjlighet. Sätt dig själv i säkerhet. Allmänheten och du själv är en måltavla. Ta för vana att till exempel notera nödutgångar. Sök skydd. Om du inte kan lämna området, sök upp en plats som du bedömer vara säker och som ger dig skydd. Var uppmärksam på det du ser och hör. Slå av ljudet på din telefon. Och ring inte i onödan till personer som kan befinna sig i riskområdet. Larma. Det är polisens uppdrag att avbryta ett pågående attentat. Ring 112 så fort du får möjlighet. Vi behöver veta platsen, vad som har hänt, hur många gärningsmän du har sett, vilka vapen de har använt, hur de ser ut och var du senast såg dem. Följ myndigheternas uppmaningar. När polisen kommer till platsen, se till att du inte kan misstas för att vara gärningsman. Håll därför inget i händerna. Och var förberedd på att ytterligare attentat kan ske. Även om det inte är sannolikt att just du kommer att drabbas av ett terrorattentat, är det viktigt att du är förberedd och har tänkt igenom hur du ska agera. Om det händer, så tänk då på råden. Fly, sätt dig själv i säkerhet. Sök skydd. Om du inte kan fly, larma. Ring 112.